Ni vet, jobbiga och arga kärringar. Alla hatar de här kärringarna och de bara skriker och är jobbiga hela tiden och har någon konstig frisyr. Frisyren får vi fan inte glömma alltså. De har alltid den här frisyren, den här konstiga frisyren. Går alla de här jobbiga kärringarna till samma salong eller? Varför har de samma frisyr? Det stör mig så jävla mycket. I alla fall, de här kärringarna är jobbiga mot alla utan någon anledning. Alltså, de är bara jobbiga mot allihop. Ni har säkert upplevt någonting med någon dryg kärring som var jobbig. Och boys, som ni säkert vet så kallas de här kärringarna för Karens. De vi ska reagera på idag är svenska, så då föredrar jag säga Karin istället för Karen för... Okej, det där var inte kul. I alla fall, om ni inte har gjort det här än, gå in och prenumerera på min main-kanal, okej? Jag är jättenära 150 000. Om jag får 150 000 innan det här året är slut så ger jag bort en tom pantburk. Bra. Tro mig, alltså, ni vill inte missa den här pantburken. Gå in och prenumerera, okej? I alla fall, hämta något äckligt att äta och hämta något äckligt att dricka så börjar vi kolla på kärringar. Just det här är min tredje video under december och jag kommer försöka ladda upp 10 videos så... Ja, vi är på tredje video. Du borde ta hash, du borde bli hög, du borde ej bete dig som en... För jultomten kommer till stan. Det är omöjligt, det är omöjligt. Men det är omöjligt! Okej, så en 4-åring verkar alltså vara att fiska, antar jag, för att jag ser fiskespön. Det är omöjligt, det är omöjligt. Men det är omöjligt, för fan, det är ju för fan 3 meter bort. Men det är omöjligt, jag vet inte vad kontexten är, okej? Okay? Kolla bara vidare så förstår vi kanske. Det är för fan, det är ju för fan 3 meter bort. Nej, märker inte. Jag tror faktiskt att du aldrig har fiskat tidigare. Du borde uppföra lite bättre. Ja, du pratar inte sådär. Jag går k***a själv. What the f***? Från ingenstans. Det är alltså en kärring som skriker på den här ungen. Han bara, ja, du pratar inte sådär till mig. Och sen från ingenstans bara, gå k***a dig själv. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. W eller L på det här barnet. Jag vet helt ärligt inte. Alltså jag håller med den här kvinnan lite grann. Det är jävligt otrevligt, men det är så jävla kul också. Ja, gå knä dig själv. Gå knä dig själv. Du är ju svinotrevlig. Vad fan är det för fel på dig? Jag ska vara helt ärlig, alltså jag tror det är något fel på dig, unge. Men du är rolig, så ja. Vad fan är det för fel på dig? Du skärper dig själv, vad fan? Du kommer ju till mig och så började klaga på mig bara för jag ska ha kul. Vilken jävla mamma knäller åt helvete, hela kärring. Alltså holy fucking shit, den här ungen är helt sjuk i huvudet. Nej, alltså den här ungen bryr sig inte om ett jävla skit. Ingenting kan stoppa honom. Vilken jävla mamma knäller åt helvete, hela kärring. Direkt efter han sa sådär så sa han det här. Fuck you, motherfucker. Jag får upp en bild i mitt huvud av att den här killen sitter hemma och spelar GTA och säger alla svärord som de säger. Go and fuck yourself. Nej, men vem säger så här ens på svenska? Det låter bara så jävla konstigt. Får jag f***a 8 inch dildo i skallen, din jävla pals, du f***a 8 inch dildo i skallen, alltså den är... Fuck. Någon behöver fan söka hjälp åt ungen. Jag tycker typ synd om honom, men han är rolig ändå. Förstör hela fisket. Din mamma knä. Du har ingen morsa. Gå knä dig själv istället. Barn. Alltså han bara fortsätter. No fucks given. Han bara fortsätter. Alltså den här kärringen har förstört hela mitt fiske. Nu ska jag gå all in på henne. Det är typ så den här ungen tänker. Jag vet inte, alltså låt mig veta i kommentarerna. W eller L. Det är typ en blandning mellan båda. Men lite mer W faktiskt. Det där kan vara den roligaste men samtidigt konstigaste videon jag sett i hela mitt liv. Meningen med den här videon jag gör just nu är att mobba kärringar för att de är jobbiga. Men nu sitter jag här och garvar åt en 8-åring för att han svär som fucking Franklin från GTA. Nej, men den här videon som vi ska kolla på nu, den kommer vara fokuserad på en jobbig kärring. Jag lovar. Ja, men då får du ditt namn. Så ser vi till att du... Ja, vad gör ni här? Vad gör ni här? Vad heter han killen som sparkar på min dörr? Okej, så en kärring med en mobil från typ 2008 står alltså och filmar små barn. Jag menar filma, alltså inte på det sättet. Och hon filmar alltså för att hon vill veta vem det var som sparkar på hennes dörr. Jag vet inte vem det var. Vad heter ni? Ja, men du har redan erkänt. Ja, men jag vet inte vem det var som sparkade på din dörr. Okej, men då säger vi så. Nu har jag era namn. För vad, jag har inte gjort någonting, eller vad? Vad gör ni här? Vi hade idrott, men sen så blev den inställd. Så vi skulle gå och köpa.
på Willys. Aha. Och sen så gick vi förbi tunneln och jag vet inte. Ja, men vad gör ni här? I de här, ni bor ju inte här. Men vad fan spelar det för roll ifall de bor där eller inte? Får de inte gå på en väg utanför ditt hem eller? Varför bryr du dig? Så vad gör ni här? Men jag sa ju precis. Ja, men då ska ni inte springa här. Men de, alltså, jag vet inte, ja, men nu står ni och käftar med mig. Jag har bett att gå härifrån och ännu står ni och käftar med mig. Nu står ni och käftar mot mig. Alltså helt ärligt, det ser ut att vara 50 typ. Alltså minst 50 ser hon ut att vara. Har du ingenting bättre för dig än att filma barn och bråka med dem eller? Men varför du filmar? Ni filmar. Nej, för ni kom och gick emot mig. Ni kom och gick emot mig. Alltså hur kränkt får man vara på riktigt alltså? Nej. Jo, ni visste. Filma. Och nu har jag bett att gå härifrån. Nej, du börjar filma. Så detta är provokation i din syssla med nu. Jo, det är det. Vi skulle dra härifrån. Ja, men gör det då, stick. Och det är alltid något tjat om att hon har bett dem gå därifrån. Men de får stå vart de vill. Och om jag var de här ungarna så hade jag köpt ett 12-pack ägg från typ Ica eller någonting. Och äggat sönder hennes hus. Men det är bara vad jag hade gjort, okej? Okay? Stick. Men du började filma oss. Du, vi träffades och började filma oss direkt innan vi kom. Jag bor här. Ni bor inte här. Och? Ja. Alltså kolla på den här minen. What the f***. Jag blir rädd på riktigt. Ja, jag har rätt att vara här. Ni har inte rätt att vara här. What? Jo då. Okej. Det är klart vi har rätt. Okej. Okej. Ska du bråka med mig? Ska ni bråka med mig? Alltså jag hade f***ing slått sönder det helt ärligt. Nej, jag bråkar. Du gör ju det. Jag säger flytta på dig. Du behöver inte flytta på mig, eller vad? Alltså, du bör filma oss, vi filmar tillbaka bara. Jaha, filmar ni tillbaka nu? Men jag såg att ni var där, så jag har ju liksom vittnen på detta. Men vad fan är det du har vittnen på? På att det är barn som står på en väg, eller? Tänk att vara 50 år gammal och ha så här tråkigt att du bråkar med barn. Alltså, jag kan inte tänka mig att den här personen existerar på riktigt. Titta. Oj, vad heter du? Kom, du följer med mig. Nu går vi till polisen. Och nu tar hon tag i honom. Och varför gör hon det? Jo, för att de står på en fucking väg. Kom, du följer med fram med mig. Nu går vi till polisen. Du och jag. Därför du provocerar bråk med mig. Yes, de ska till polisen för att han provocerar bråk mot henne när det är hon som tar tag i honom. Provocerar inte bråk med dig. Gör du visst det? Nej, det gör jag inte. Flytta på dig då. Varför ska jag flytta på mig? Vi jag pratar. Säger till dig. Du provocerar ju. Men nej, vi pratar bara. Så du nej, säger att du har knackat. Du sa inte vad det heter. Yes, ifall ni ser den här kärringen, då får ni inte prata med henne. Och ni måste ge henne ert namn. Och flytta på er. För det, hon har speciella rättigheter till det. Nej, men hon verkar tro att hon är någon slags gud eller någonting. Fast hon är bara en kärring som ser ut att lukta kattpiss. Men ja, jag vet helt ärligt inte vad hennes problem är. Men jag behöver inte svara vad jag heter. Jag vill veta varför jag ska säga vad jag heter. Då kan jag säga vad jag heter. Men var bor du? Vad heter din mamma? Va? Vad heter din mamma? Va? Men vi vill veta, för du är väl minderårig, va? För du är väl inte minderårig. Vad spelar det för roll? Han går på en väg, jävla tant jävla. Det var inte jag. Vi gick på den vägen, så det var mina kompisar som hittade på någonting. Det hade inte med mig att göra. Jag sprang inte, så jag stod kvar. Ja, jag har sagt till att gå härifrån. Betyder att du hotar mig nu. Jo, vi hotar mig nu. Va? De står kvar på en väg och det betyder att de hotar henne. What the fuck? Alltså, om den här kärringen inte får 3 ägg i skallen efter den här videon, då vet jag fan inte ens. Vilken skola går ni på? Jag vet inte. Du vet inte. Men den här killen vet inte vad han går i, vilken skola han går i. Alltså, den här killen vet inte vilken skola han går i. Alltså, de driver ju uppenbarligen med dig, men du är för seg för att fatta det. Alltså, jag fucking älskar den här videon. Vi gick bara här helt vanligt. Ja, de andra har gått iväg. Nej. Finns på bild här. Nej. Okej, visa videon. Ber dig visa. Ta fram videon. Titta här, nu följer han efter mig. Jag älskar hur de här barnen bara skrattar åt henne. För att, alltså, det är bara hon som skämmer ut sig. Vad heter du? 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 Exakt! Han behövde säga exakt där i slutet. Alltså, okej. Jag kommer ihåg en gång när jag kanske var 8 år gammal. Och den här dagen var det Halloween. Jag tror det var jag och 2 andra kompisar som gick ut på bus eller godis. Bus eller godis? Vi gick runt till en massa hus och bara knackade på och bad om gratis godis. Alltså det där är ganska konstigt nu när man tänker efter. Varför går man runt till en massa random hus och frågar om gratis godis? Vuxna personer hade legit kunnat göra samma sak och visa elräkningen till typ sin granne och ber om betalaren. Jättekonstig tradition. Men ja. Vi var i alla fall ute och knackade på från hus till hus ända tills en tant jävel kom och ropade på oss. Den här
tanten skriker typ hallå och viftar med en av sina händer. Alla vi vänder oss om och då hör jag att en av mina kompisar viskar typ åh nej, inte hon eller någonting sånt. Den här tanten står lite längre bort, så jag viskar typ till min kompis varför han sa så där. Och han viskar tillbaka att han vet vem den här tanten är och att hon typ har varit jobbig sen innan. Han säger till mig och min kompis att vi borde gå därifrån och att vi inte borde prata med henne. Men alltså vi försökte, tro mig, vi försökte. Vi försöker gå därifrån och hon bara skriker hallå, hallå, stanna. Vi fortsätter gå, men till slut inser vi att hon bara kommer följa efter oss, så vi bara stannar. Vi vänder oss om och vi ser att den här tanten fortfarande viftar med ena handen, och med den andra handen så håller hon i typ sin son. Och tro mig när jag säger det här, den här pojken kan ha haft den fulaste Halloween-dräkten jag någonsin sett i hela mitt liv. Han hade tagit en massa A4-papper, ritat orange färg på dem och tejpat fast dem på sig så att han ska typ se ut som en Halloween-pumpa eller någonting. Jättefult. När hon kommer fram till oss böjer hon sig ner och bara hej pojkar, eller någonting sånt, med den äckligaste andedräkten jag känt i mitt liv. Ni vet den här klassiska lärarandedräkten som luktar skitäcklig kaffe, typ så. Och där står den här tanten och berättar om att hennes son inte har fått någon Halloween-godis. Det här säger hon alltså när hennes son är utklädd till vad som ser ut att vara en Halloween-pumpa med fucking AIDS. Jag försöker vara trevlig, jag säger till henne att vi förstår att det typ är tråkigt att han inte har fått någon godis. Vi hade varit ute i legit typ 20 minuter, vi hade fått kanske 20 godisbitar. Just det, vi fick också ett äpple av en gamling som typ inte hade godis hemma, och den låg i min andra kompis godiskorg. Kom ihåg det här äpplet, okej? För det här äpplet, det kommer vara viktigt för senare i historien, eller ja, kom ihåg äpplet, okej? Sen börjar den här tanten bli lite mer tjatig och typ lite mer aggressiv, och hon säger att vi borde ge honom lite av vårat egna godis. Alla vi tre tänkte inombords att inte en jävla chans att vi ger dem någonting. Men jag säger till henne lite trevligt att nej, vi kan inte göra det. Vi vill också ha godis liksom. Han får gå plinga på hus eller någonting. Jag vet inte. Nu börjar hon bli mer tjatig och mer aggressiv. Hon säger typ, ja men ge mig lite godis så kan ni gå och samla ihop eget själv, bla bla bla, och ja, massa sånt bullshit. Och då börjar plötsligt min andra kompis skratta ut högt. Och han sa typ, om din son inte såg ut som en svullen babian så kanske någon hade velat ge han godis. Och holy shit, det här borde han inte ha sagt. För den här kärringen börjar skrika och få fucking rådamp. Hon börjar i alla fall skrika och säger typ, ah det är inget fel på hans dräkt, det är bara ni som är avundsjuka. Alla vi börjar skratta, för den här pojken ser ut att vara ett eller två år äldre än oss, och han går runt med A4-papper påtejpat på sig själv som en Halloween-dräkt. Och ingen av oss var avundsjuka alls. Vi hade de värsta coola dräkterna från typ BR, och den här killen hade A4-papper fucking tejpat på sig. Vi fortsätter i alla fall skratta, och när jag tänker i efterhand så kanske vi inte borde ha gjort så, men vad fan kan man förvänta sig? Vi är 3 8-åringar som får syn på en skitful Halloween-dräkt. Vi borde i alla fall inte ha skrattat, för den här tanten blir mer och mer arg, och till slut har hon tag i den kompisen jag nämnde i början. Hon tog tag i hans arm och sa typ, ah du ska ge oss all godis så får du dela med dina andra två kompisar. Och vi hade legit typ 15 godisbitar kvar, eller 10 stycken typ. Jag och min andra kompis står där och tänker typ, what the f*** gör den här tanten? Varför tar hon tag i vår kompis? Hon slet i godiskorgen från den kompisen som hon tog tag i och hällde all godis ner i hennes egen sons godiskorg. Sen tar hon våran kompis godiskorg och kastar den på mig. Jag vet inte varför hon gjorde det här. Hon kunde bara gett den till oss, men ja, hon har ju lagom mycket aggressionsproblem. Hon sa typ, ja så går det när man inte delar med sig. Och sen gick hon iväg med sin son. Hon vände alltså sig om och gick iväg. Det den här tanten inte vet, och det ni inte vet, är att min andra kompis som stod kvar vid mig när hon tog tag i den andra kompis sen är jävligt aggressiv av sig. Så fort någon var jobbig mot den här killen började han slåss och grejer. Alltså den här killen var fan sjuk. Även fast det inte ens var hans godis som blev taget blev han skitarg. Så kan ni gissa vad det här fucking puckot gör? Jo, han tar upp sitt äpple från sin korg som den här gamlingen gav honom och kastar den så hårt han bara kan mot den här tanten. Det här äpplet träffar den här kärringen i knävecket och hon börjar ramla med all godis i korgen. Vi alla ser hur godiset bara ramlar ner från hennes korg. Och min andra kompis som kastade äpplet springer fram och stampar på alla godisbitar. Och varför gjorde han det här kanske ni undrar? Han gjorde det här så att godisbitarna ska bli typ smutsiga och leriga, för det var lera på marken. Han ville att de skulle bli smutsiga så att de inte kan ta upp godisbitarna och äta dem igen. Lite smart men ändå jävligt efterblivet. Varför kastar man ett fucking äpple mot en tant för? Och just det här var ingen tant som var 60 bast. Alltså hon var kanske 40 eller 50. Hon var inte jättegammal. Det är bara jag som är lite konstig och kallar henne tant. Men whatever. Den här tanten börjar i alla fall ställa sig upp och min andra kompis springer rakt emot mig och min kompis tillbaka. Vi alla springer därifrån och vi kan höra den här tanten skriker typ, era jävla horungar, jag kommer döda er, jag kommer ringa polisen, bla bla bla. Lite komiskt hur hon hotar med att ringa polisen när hon precis fucking rånat en 8-åring. Och ja, vi springer i alla fall därifrån med värsta adrenalinen. Och jag kommer ihåg att vi sprang in i en Coop som låg ganska nära oss, och vi gömde oss bakom toalettpapperna. Det fanns typ toalettpapper i sån här plastförpackning, och vi tog bort dem och vi gömde oss bakom dem. Jag hoppas ni fattar vad jag menar. Jag är
fucking sämst på att förklara. Oh ja, det var allt för den här lilla minihistorien. Den här historien var mycket längre än vad jag förväntade mig, så förlåt ifall jag uttråkade er. Vissa kanske gillade det här, ifall ni gjorde det, skriv gärna i kommentarerna. Och ifall ni inte gillade det här, skriv att ni inte gillade det här nere i kommentarerna. Jag vet inte fan. I alla fall, det var allt för den här videon. Ifall ni gillade videon, glöm inte att prenumerera och trycka på like-knappen. Följ med gärna på Instagram ifall ni vill veta när nya videos är på väg. Och just det, förlåt för att den här videon kommer ut så sent. YouTube gulmarkerar alltid mina videos och jag vet inte varför, okej? Fråga mig inte ens. Men jag försöker ladda upp så snabbt som möjligt. Tack för att ni kollade i alla fall och ha en fortsatt trevlig dag. Hej då. Lämna mig i fred, jag är super G. Vi berätta, svartklädda 2001, mannen syns vi var rädda. Du kan samtal, mannen, jag vill inte lägga.